Ja, nu är det en gång den stora handbollsfesten och är allting precis som du hade tänkt dig? Ja, det får vi nog säga att det är. Den är igång som den brukar vara och har startat igång bra tycker jag. Vad betyder en sån här skadevi för hela den här föreningen? Förutom ekonomin då förstås. Ja visst, självklart är det viktigt den ekonomiska delen, men jag gläds mest åt att vi kan samla ihop hela föreningen och jobba åt ett gemensamt mål där allt ifrån A-lagsspelarna drar sitt strå till stacken och ner till våra minsta grabbar i handbollsskolan och massor med andra föreningsfolk, IFK som hjälper till under helgen. Så det här är en riktig IFK-helg kan man säga? Ja, det är riktigt, men sen får vi inte glömma bort våra externa föreningar också som hjälper till med HF, Country, Tibro, HP Skövde här. Det är många som hjälper till för att det ska bli en lyckad cuphelg. Och handbollen står i centrum. Det är det som är det mest underbara.